pappa som har sinne för tekniska finesser har svårt att låta det nya ångstryckjärnet vara i fred. Det händer allt oftare att han pressar sina byxor själv. Förutom att det är ett utmärkt pressjärn går det lika bra att använda som termostatjärn, alltså två järn i ett. Det behövs bara en torr presstrasa och ingen stänkning. Järnet är lätt och behagligt att hantera och ger ett utmärkt resultat. Tumgreppet är dubbelsidigt avpassat. Ställ alltid järnet på parkeringshälen även då det inte ska användas, så blir det inga repor i stryksulan. Det är viktigt att man drar ur sladden innan man fyller på nytt vatten. Vanligt vatten duger, men är det mycket hårt så är det enkelt att borsta bort eventuella kalkavlagringar sedan den runda bottenplattan lossats. Mjuka, lätta tyger stryker man utan föregående stänkning, men kraftiga bomullstyger och linne bör stänkas. När strykningen är avslutad ska man tömma ur vattnet. Järnet kan som sagt också användas som termostatjärn. Ställ då in ratten för rätt tygsort. Tryck in knappen och låt den stanna i det läget under strykningen. Två järn i ett för endast 85 kronor. Ulla tycker det är roligt att pyssla i köket. Och med Philips elvisp går det som en dans att baka rulltårta efter mammas recept. Ett glas mjöl blandat med en tesked bakpulver. Ett glas ägg. Och ett glas socker. Kom ihåg, sänk ner vispen i skålen innan ni sätter igång. Körtiden är obegränsad. Och stäng sen av innan ni tar upp vispen ur smeten. Visparna är rostfria och lätta att diska. Till gräddklicken på choklad behövs bara en visp som till och med går ner i ett vanligt glas. Choklad med rulltårta, det är mums att bjuda kamraterna på. Mamma använder den här vispen bland annat till potatismos, majonnäs och köttfärs i mindre kvantiteter. Alla ingredienserna i skålen från början. Dela sönder färsen lite innan vispen sätts igång. Idag har mamma lagat till för tre middagar. Tre olika satser med olika smaksättning. Var sats är färdigblandad på 2 minuter. Sen mamma fick Philips kombinerade kyl och frys i huset lagar hon nämligen ofta till flera middagar på en gång. Det här skåpet är speciellt lämpligt för en medelstor familj och smälter lätt in i en modern köksmiljö. Här kan man få 25 grader kallt som behövs för infrysningen. För långtidsförvaring räcker det med minus 18 grader. De färdigfrysta varorna har mamma överskådligt placerade i till exempel en korg för kött och fisk, en för bröd, en för grönsaker och bär. Kylskåpet avfrostas automatiskt genom att man trycker in termostatknappen. Smältvattnet avdunstar tack vare en värmeslinga, så det blir aldrig översvämning i det här skåpet. Med sitt torrskåp på toppen utgör Philips kombinerade kyl och frys en härlig reserv för en hel månad eller mer. Hur ljuvligt sprider sig inte aromen av nygräddat bröd när man tinar upp av sitt infrysta lager. Alltihop bakat en dag när både mamma och Ulla fick lust att ställa till med storbak. Numera är det så att mamma kan passa på när priserna går ner och utnyttja de tillfällen som ges för att köpa hem större partier av någon vara, till exempel ett fynd vid köttdisken. Innan familjen åker till landet stänger mamma av skåpets kyldel. Det kan hon göra tack vare att kyl och frys fungerar oberoende av varandra. Det här är en familj som har gått in för att underlätta mammas arbete, inte minst när man är på landet. Därför är stugan försedd med Philips frysskåp för 170 liter. Här bevaras vitaminer, smakämnen och dofter.
vid all fryskonservering och i synnerhet när man har med fisk att göra gäller det att infrysning sker så snabbt som möjligt. Man brukar ju också kalla djupfrysning för snabbfrysning. Det är skönt att kunna fara ut i stugan när man vill utan att behöva släpa med sig en massa mat varje gång. Och besöken i handelsbon behöver inte bli så många. Philips kyl och frys innebär bättre ekonomisk planering, ett friare utnyttjande av tiden och fullvärdig kost året om.